En stor rättegång pågår just nu i Södertörns tingsrätt där 23 personer står åtalade för att ha sålt stora mängder narkotika. Men gängmålet har kantats av problem. Nyligen så sparkades en advokat efter att ha smugglat brev. Och i domstolen har det varit stökigt. När en polis vittnade så överröstes han med könsord och hotfulla kommentarer. Nej, då ska du gå ut härifrån och det är nu. Varsågod och gå ut. Och ni andra är tysta. Tala, nej, alltså, vad är detta? Tala om vilket rum han placeras i. Nu är du tyst. Det har förekommit ordningsstörningar och olika typer av oacceptabelt beteende i rättssalen under den här förhandlingen. Det har förekommit handlande som skulle kunna bedömas som brottsligt eventuellt. Men det är ju någonting då som sköts av polis och åklagare.